I'm hearing more and more people say the level of violence on video games is really shaping young people's thoughts. Older men were using Grand Theft Auto 3 as a murder and carjacking simulator. The amount of violence is increasingly realistic, increasingly graphic. Games where murdering men, women, and police officers is the whole objective. Simulated violence. A criminal simulator, murder simulator. Through vicious, violent video games. They see increasingly violent media. These video games that dehumanize individuals to have a game of shooting individuals and others. And when I began to become aware of how we teach soldiers and cops to go, how we have to condition them, right, to be able to pull the trigger, to overcome the resistance, we realized that video games doing the same thing to the kids. Stoppa mig om du har hört den här förut. Dagens ungdomar är våldsamma och antisociala och det är de våldsamma tv-spelens fel. Det här är en diskussion som har blossat upp av och till i över 30 år nu. Först drivet huvudsakligen av olika former av moralister. Och idag drivet huvudsakligen av amerikanska vapenlobbyn. Stämmer det verkligen? Vicious, violent video game with names like Bulletstorm. Okej då. Vi har hört om hur tv-spel gör folk våldsamma så många gånger att det idag mest leder till en kollektiv suck. Idag är det Donald Trump, på 00-talet var det Jack Thompson och innan dess var det politiker som Joe Lieberman. Vi hörde det till och med innan tv-spel ens var en grej, fast de vissa typer av filmer och musik. Vi är helt enkelt trötta på diskussionen och när den återkommer tenderar spelvärlden att svara med en blandning av indignation och hånfullhet. Det skrivs lite dryga åsiktstexter där den senaste alarmisten kallas en intorkad clownsko och sen går vi vidare utan att riktigt ta debatten på allvar. Jag har själv gjort det här mer än en gång och försvarat det med att det inte finns något att vinna på att ha en seriös debatt med någon som inte argumenterar i god tro. Vilket, för att vara tydlig, är något jag verkligen tror. Jack Thompson exempelvis var en fjugen rövhatt och någon som inte borde ta seriöst alls. Och när Trump och hans gelika började diskutera tv-spelens roll i massskjutningar så är det bara en rökridå för att slippa diskutera vapenlagar och hur Trumps retorik uppmuntrar högerextrema krafter. Och det finns inget värde att försöka hålla en seriös diskussion med någon som är oinformerad, lögnaktig eller ointresserad av att faktiskt diskutera vad de låtsas vilja diskutera. Men jag tror att det faktum att de som har drivit frågan om våldsamma spel haft så uppenbart fel har kommit i vägen för en faktiskt intressant diskussion. Och jag tycker det är dags att vi slutar låta dem sätta agendan. Så, med risk slash chans för att göra mig till ovän med människor på båda sidor, låt oss ha en jävlig diskussion om tv-spelsvåld. Del 1. Ja, fast nej. När jag gett mig in i den här diskussionen förr har jag gjort det med ett antal färdiga argument i bakfickan. Argument som, ett efter ett, för mig har börjat kännas mindre och mindre övertygande. Argumenten är lite svåra att dela upp i flera enskilda och separata punkter, men jag har i alla fall försökt bryta ut några specifika återkommande fraser och tittat på varför de kanske inte är så bra som jag tidigare trott. Vi ska inte censurera kultur. Människor måste ju själva få välja vad de konsumerar. Det här är ett av de argument som skiljer sig från resten eftersom det helt hoppar över steget gör spelmänniskor våldsamma och går direkt på vad vi i så fall ska göra. Och besvarar den frågan med inget. Gör spelmänniskor våldsamma? Det spelar ingen roll, vi ska inte göra något. Och det är ett väldigt konsekvent argument som jag tror att de flesta av oss i alla fall till viss del håller med om. Vi ska inte censurera kultur, det fria ordet är viktigast, etc. och så vidare. Men ofta hamnar vi här i lite för absoluta ordalag. Kanske står det inte mellan absolut statlig censur och fullständig frihet att släppa precis vad som helst för konsumtion. Kanske finns det ett mellanläge? Och kanske finns det en diskussion att ha även om vi inte vill förbjuda spelen? Typ någon slags kulturkritik? It stinks!
Folk kan ju se skillnad på fiktion och verklighet. Det här argumentet är lika återkommande som det är icke-övertygande. Det är ett svar på ett argument som ingen, i alla fall ingen rimlig, gör. Att se skillnad på fiktion och verklighet är något som den övervägande majoriteten av människor kan. Men bara för att du vet att något inte är på riktigt betyder det inte att du inte påverkas av det. Och om det bara handlar om huruvida man ser skillnad på fiktion och verklighet blir alla diskussioner om sexism och rasism exempelvis också neutraliserade. Vad spelar det för roll om kvinnor systematiskt blir marginaliserade i tv-spel om det bara är fiktion som inte påverkar människor alls? Men böcker och filmer då? Folk som begår våld kan lika gärna vara påverkade av dem. Det här argumentet kan ganska snabbt puttas ner på två olika sätt. Det första är att spel till skillnad från böcker och filmer är interaktiva, vilket innebär att de mycket väl skulle kunna påverka människor på helt annat sätt. Det andra är att kanske böcker och filmer också gör folk våldsamma. Det är inget argument mot att spel skulle göra det. Att spela våldsamma spel fungerar som katarsis och gör folk mindre våldsamma. Katarsis är ett koncept från antika Grekland som menar att vi kan få utlopp för negativa känslor genom att uppleva dem i fiktionell form. Konceptet har sedan i modifierad form anammats av vissa grenar av psykologi. Och det är en tilltalande tanke som vid första anblick känns rimlig. Vi har väl alla känt lugnet inombords efter att ha gråtit ut till en sorglig film. Beläggen för den här hypotesen gällande våldsamma spel är dock skakiga som bäst. Det verkar mer vara något folk säger för att det låter rimligt och för att de hört andra säga det än för att det faktiskt finns bevis för det. Vilket för oss till den sista punkten. Titta på vetenskapen. Det finns inga bevis för att spel gör människor våldsamma. Och ja, låt oss titta på... Del 2. Vetenskapen. Det här var vad jag från början tänkte göra den stora djupdykningen i. Vetenskapsmännen har vetenskapat, vetenskapen är klar. Men vad exakt säger den? Men det jag ganska snabbt insåg var... Vetenskap är klurigt. Vi alla gillar det och tycker om att i alla fall verka som att vi vill se världen från ett vetenskapligt perspektiv där fakta dikterar vad vi tycker och tänker. Men sanningen är att många frågor är svårare att ge klara svar på än vad vi vill tro. Och just den här frågeställningen är ett tydligt exempel på varför. För det första är frågan, gör våldsamma spel människor våldsamma, en väldigt dåligt formulerad fråga ur en vetenskaplig synvinkel. Den innehåller väldigt många illa definierade delar. Vad är ett våldsamt spel? Vilka människor? Vad innebär det att bli mer våldsam? Jag kommer för övrigt i den här videon använda både uttrycket våld och aggression, så jag tänker att jag här får klargöra vad som skiljer dem åt och var de överlappar. Det är lite knivigt att bena ut exakta definitioner av orden eftersom de används väldigt olika i vardagligt tal från hur de används inom forskning och definitionerna kan dessutom variera mellan olika vetenskapsfält. Men jag kan i alla fall förklara hur jag kommer att använda dem. Aggression är en riktad form av ilska, där ilskan tar sitt uttryck i fientligt och utåtagerande beteende. I sin mest extrema form tar aggressionen sitt uttryck i våld, vilket är när det utåtagerande beteendet leder till att någon far illa. Please proceed with aggression. Sen finns det även ett metodologiskt problem. För att besvara en fråga måste forskare ta fram en metod för att göra det. Ett experiment, så att säga, som kan ge svaret. Och det är inte helt enkelt när vi pratar om att undersöka mänskligt beteende. Hur hittar vi en neutral testgrupp? Vilket eller vilka spel ska de spela och under vilka omständigheter? Hur mäter vi deras nivå av våldsamhet för att kunna avgöra om den förändrats? Hur stor testgrupp behöver vi? Behöver vi en kontrollgrupp som bara spelar mesiga töntspel för töntar? Och så har vi den etiska frågan. Även om vi inte tror att spel gör människor våldsamma, kan vi verkligen sätta upp ett experiment där vi utsätter människor för något som potentiellt påverkar deras hjärnor negativt? Speciellt när det dessutom ofta är barn som sägs bli påverkade. Det här var en liten del av de många, många problem man satt på när man vill göra en studie om våldsamma spel och deras effekter. Och det är anledningen till att svaret vi får från vetenskapen till stor del är... How should I know? I'm a dentist! Oavsett vilken ståndpunkt du har kan du hitta studier som stöttar ditt perspektiv. Och det är, till skillnad från många andra ämnen, inte klart vilken sida som tenderar att ha tydligast frågeställningar och mest robust metodologi. 2003 gjordes en studie om effekten av tv-spel på 150 fjärde och femteklassare på universitetet i Toledo, Ohio. Den studien visade att tv-spelande resulterade i lägre empati och högre våldstendenser. Samma år visade en studie från universitetet i Leicester att våldsamma spel resulterade i minskad aggression hos japanska ungdomar.
Det här är bara två studier, men de gjorde samma år och fick helt motsatta resultat. Vilket ju måste betyda att en eller båda av studierna är inkorrekta. Eller? Nej, inte direkt. Båda studierna har alldeles för många variabler för att de ska kunna rakt av jämföras, även om de på ytan handlar om samma sak. Båda studierna bestod av frågeformulär där ungdomarna själva fick uppskatta sin konsumtion av olika former av media och sen fick svara på frågor menade att visa deras aggression. Jag säger inte att formulär inte är ett legitimt studiesätt som kan ge bra resultat, men i de här fallen är det väldigt svårt att dra några bredare slutsatser utifrån någon av studierna. Kanske fanns det faktorer som bidrog till att ungdomarna skattade sin konsumtion högre eller lägre än vad den egentligen var. Kanske är att ranka hur mycket man håller med om uttalanden som "people with guns or knives are cool" inte ett heltäckande sätt att bedöma någons empati. Men okej, skit i formulär. Vi kör lite kall, hård naturvetenskap. 2007 gjordes en studie på flera universitet där de mätte 257 testdeltagares kroppsliga reaktioner när de såg våldsamma klipp, före och efter att de spelat både våldsamma och icke-våldsamma spel. Studien kom fram till att personer exponerade för våldsamma spel blev mindre känsliga för våldsamma bilder. Vilket inte direkt säger att du blir våldsam av våldsamma spel, men kan ge vissa indikationer. Studien bekräftade även resultatet från en studie som utförts 2 år tidigare. Okej, bara ett kort sidospår. De våldsamma spelen de lät deltagarna spela var Carmageddon, Duke Nukem Forever, Mortal Kombat och Future Cop. Och de icke-våldsamma var Glider Pro, 3D Pinball, 3D Munchman och Tetra Madness, vilket är en vild blandningsspel som man inte specificerar i studien hur de kom fram till och varav 2 inte ens existerar. 3D Munchman kan antingen referera till Pac-Man-klonen Munchman eller till Pac-Man-klonen 3D Maze Man eller till uppföljaren till 3D Maze Man, 3D Munchman 2. Och Tetra Madness är kanske Tetris eller Marble Madness. Jag ser inte att studiens resultat blir mindre trovärdig av att de som skrev den inte kunde skriva speltitlarna korrekt, men... En annan studie som kom ut samma år från Swinburne University of Technology fick dock ett annat resultat. Här mötte de visserligen varken puls eller galvanisk respons utan gick igen på formulär. Men de lät i alla fall de testade ungdomarna spela 20 minuter Quake 2? Okej, vad är grejen med att använda stengamla spel? Känner människorna som utförde de här studierna inga tonåringar de kunde fråga om vilka spel som folk faktiskt spelar? I alla fall, deras studie visade att vissa barn blev mer aggressiva av våldsamma spel, men också att andra blev mindre aggressiva, och överlag var deras slutsats att det beror på hur du är som person, typ. 2005 gick APA, American Psychological Association, hårt ut mot tv-spel och menade att spelandet av våldsamma spel ledde till bland annat ökad aggression och ilska och att spel som innehöll sexuellt våld var länkade till ökad misogyni och våld mot kvinnor samt större tendenser att köpa myter om våldtäkter. Det i sin tur möttes av kritik från flera håll och 2013 gick 230 medievetare ut och bad APA revisera sin ståndpunkt. Vilket de gjorde 2015 när de slog fast att det inte gick att länka våldsamma spel till våldsamma brott, men fortfarande stod bakom slutsatsen att de ledde till våldsamma tendenser. Här finns 2 väldigt intressanta aspekter att titta närmare på. Den första är frågan om sexuellt våld och misogyni, vilket är ett helt ämne i sig själv och som jag inte riktigt känner att jag kan på ett adekvat sätt dyka djupare i här och nu. Och det andra är det där med brotten. För det finns flera studier som riktat in sig på sambandet mellan spelförsäljning och våldsbrottstrender. Något vi kunde se tas upp i bland annat Adam Ruins Everything. As video game sales in America have spiked, violent crime has actually gone down. Vad som inte tas i beaktning alls här är aspekter som vilken typ av spel som spelas och vilka typer av våldsbrott som går ner. Ifall spelande går upp för att allt fler människor spelar The Sims eller våldsbrott går ner för att det sker färre personrån, så är det en väldigt dålig indikator på vilken roll våldsamma spel har i förekomsten av våldsbrott. Jag säger inte att den här statistiken är falsk, eller ens att slutsatsen är det. Bara att slutsatsen inte riktigt backas upp av den specifika statistiken. Och för att vara väldigt tydlig, jag är själv extremt tveksam till att våldsamma spel på något vis skulle kunna sägas ha en direkt påverkan på förekomsten av våldsamma brott. Det finns väldigt få belägg för det, och som materialistisk analys känns teorin något haltande. Allt jag säger är att korrelation inte är detsamma som kausalitet. Det har inte varit en djuplodande metaanalys av vetenskapsläget som jag hade hoppats när jag började skissa på den här videon. Jag hade verkligen tänkt att jag skulle sätta mig ner, kolla på en hel hög med studier och komma fram till vem som hade rätt. Vad jag kom fram till var att det är en i grunden felställd fråga.
Jag säger inte att det inte går att hamra sig fram till en mer komplett bild av hur konsumtion av interaktiv media påverkar människor, eller att det inte går att i alla fall delvis besvara den här frågeställningen genom att angripa mindre delar av den från olika vinklar. Men att centrera debatten kring frågan "blir folk våldsamma av att spela våldsamma spel?" är reduktivt, ointressant och alldeles för närsynt. Del 3. We live in a society. Idén att media vi konsumerar är som en vätska som hälls rakt in i våra hjärnbägare har sedan länge gått ur mode inom medievetenskapen och ersatts av mer nyanserade teorier om medias del i att forma vår världsbild. Det finns fortfarande stora motsättningar mellan olika teorier kring hur exakt det här fungerar, men generellt sett är alla överens om att varken individer eller samhället som stort är opåverkade av vilken typ av media som konsumeras, men människor ändrar inte heller slaviskt sina tankar och åsikter baserat på sitt medieintag. Så, kort sagt, blir spelare våldsamma av att spela våldsamma spel är en ganska utdaterad fråga. Frågan så som den är ställd skiljer ut spel från all övrig kultur och behandlar våldsamheter i dem som om det mer eller mindre skulle orsaka en skada i hjärnan på de som spelar. En mer relevant diskussion vore den om hur vårt samhälle som stort ser på att behandla våld och hur det påverkar människor. Även om det i förra kapitlet kanske lät som att det är svårt att hitta någon som helst forskning att luta sig mot när man diskuterar hur aggression i människor uppstår, så är inte det fallet. Vetenskapsläget kring specifikt spel är kanske inte supervast, men samma gäller inte nödvändigtvis för all vetenskap kring socialkognitivt lärande, vilket är det glasögonormiga sättet att säga lärande genom observation. En av de mest kända och mest inflytelserika studierna inom området är Albert Banduras Bobo-doll-experiment. I studien som utfördes på 60-talet lät man en grupp barn mellan åldrarna 37 och 69, nice, månader leka med en upplösbar klondocka. Det här gjorde man inte bara för att roa barnen, utan för att undersöka hur deras beteende påverkades ifall de fick se en vuxen bete sig aggressivt först. Vad undersökningen visade var att de barn som fick se aggressivt beteende sen själva uppvisade ett liknande beteende mot clownstackaren, vilket gick emot den för tiden etablerade synen på hur lärande fungerade. Vad Banduras visade med sin studie var att vi människor påverkas och lär av vår omgivning. Något som, när man säger det rakt ut, låter extremt jävla självklart. Steget mellan ett barn som ser en vuxen vara aggressiv och vuxna människor som spelar ett spel med en karaktär som är det är såklart ganska stort, och det är alltid farligt att applicera studieresultat för brett. Men sedan 60-talet har det fortsatt att göra studier och de pekar alla åt samma håll. Vissa går till och med så långt som att säga att ur ett rent neurologiskt perspektiv är väldigt lite skillnad mellan att se en handling utföras och att själv utföra den. En annan sak som har studerats upprepade gånger genom åren är vilken effekt det har på människor att se och hantera vapen. Och ett så gott som entydigt resultat är att människor inte ens måste avfyra vapen för att det ska öka deras nivå av aggression. I en studie utförd 2006 fick ett antal testpersoner lämnat salivprov före och efter att de under 15 minuter fick hantera antingen en barnleksak eller en replika av en pistol. En mätning av testosteronnivåerna i salivproven visar en tydlig ökning hos de som hanterat pistolen. Men studien slutade inte där, utan testdeltagarna fick därefter uppgift att hälla stark sås i ett glas med vatten som de trodde att en annan testdeltagare skulle behöva dricka. Och resultatet visade att de som hanterat vapnet tenderade att hälla i mer sås än de som hanterat leksaken. Och innan ni frågar, starksås är en etablerad metod inom psykologin för att mäta aggression. Det var inte så att de här forskarna ville få fram information specifikt om tabasco. Ingen av de här studierna visar rakt av att spel orsakar våldsamt beteende. Och det är inte heller mitt mål att försöka bevisa, eftersom jag inte tror att det går att bevisa. Men det betyder inte att det inte finns något att diskutera. Att spela ett spel med skjutvapen kanske inte får folk att bli massskjutare bara sådär, men kanske behöver inte relationen mellan att spela våldsamma spel och att bli våldsam vara 1-1 för att det ska vara värt att ställa vissa frågor om hur våld i spel hanteras. Låt oss fokusera en stund på specifikt vapen. Vapen är coolt. I vår kultur är vapen något coolt som coola människor använder för att göra coola saker. Till och med människor som i verkligheten är starkt antivapen kan sitta och heja vilt när John Wick går loss på ryska maffian. Jag ingår själv i den gruppen. I'm sick and tired of real life gun violence getting in the way of us telling stories that glamorize gun violence. Så utan att göra ett vansinnigt uttalande om att tv-spel skulle ha gjort någonting skolskjutare, går det verkligen att förneka att vårt samhälles bredare bild på vapen antagligen haft en påverkan på människorna som begår skolskjutningar?
Innan du springer om ven och skriver en arg kommentar om att jag tror att spel orsakar skolskjutningar trots att det inte var vad jag sa, låt mig prata lite om någon som absolut tror att spel påverkar vår syn på vapen. Människor som tillverkar vapen. Precis som att det inte är tillåtet att stoppa en specifik bil i ett bilspel utan tillåtelse från tillverkaren, kan du inte bara slänga in en vapenmodell i ett spel hur som helst. Du måste prata med vapentillverkaren. Och de kommer inte gå med på det om de inte tror att det kommer reflektera väl på dem. Det här är dock något som har ändrats en hel del de senaste åren efter att EA bestämde sig för att sluta licensiera vapen eftersom det är en dålig look. De flesta spelutvecklare använder sig nu av vapen som är väldigt lika välkända vapenmodeller utan att vara exakt de modellerna. Den exakta legaliteten kring att använda varumärkesskyddade vapen är i nuläget inte helt klar eftersom det aldrig testats ordentligt i en rättegång. Eftersom att vapenföretag inte vill att spel ska sluta marknadsföra deras vapen åt dem. Att spel kan fungera som fantastisk reklam för vapen borde inte vara mer kontroversiellt än att coola karaktärer som röker cigaretter på film har varit en fantastisk reklam för tobaksindustrin. Och igen, innan du skriver en kommentar om att det är människor som dödar inte vapen, så vill jag påpeka att människor som vill döda folk ofta har betydligt större framgång om de råkar ha tillgång till ett verktyg specifikt tillverkat för det ändamålet. Lite som att en hammare inte hammarspikar på egen hand, men gör det jävligt mycket lättare att slå ihjäl någon. Vapentillverkaren tillhör de enda som verkar tro att spel kan vara ett bra sätt att påverka människor. Vi har även folk som till exempel militären. Politisk militär propaganda är ett eget ämne, men det faktum att spelet i så stor del handlar om problemlösning genom våld är inte påverkat av väldigt långtgående trender och tankesätt, både indirekt och väldigt, väldigt direkt. Allt det här sammantaget gör att det skulle vara direkt vetenskapligt oansvarigt att slå fast att spel inte orsakar aggression, eller till och med att säga att vi inte vet. Det ser utan tvekan ut som att spel kan leda till ökad aggression. Ta det lugnt. Jag säger inte att spel skapar våldsmördare. Och jag säger inte att spel är dåligt eller att du är dålig för att du spelar dem. Allt jag säger är vad vi upplever påverkar oss. Vad vi ser, vad vi konsumerar. Det här borde rimligtvis inte ens vara en kontroversiell sak att säga. Att det är det beror till stor del på hur spel har separerats ut som speciellt superilla. Jag är ledsen att säga det, men spel är inte någon unik snöflinga. Spel är om något den medieform som är mest benägna att följa i andras hjulspår. De går relativt sällan till platser där film och litteratur inte redan har varit, av den enkla anledningen att det är en yngre medieform. Och övervåld, där har film planterat sin flagga sedan länge. Hollywood har varit en extremt villig samarbetspartner till militären i åratal. Med stor sannolikhet har amerikanska militären varit inblandad i produktionen av flera av dina favoritfilmer. Och militären ställer inte upp med utrustning och fordon för filminspelningar för att de är såna hygglon. Som jag sa förut inte, men filmen då, ett bra motargument i frågan om folk blir våldsamma av att spela spel. Men det är ett bra argument i frågan, blir folk mer påverkade av att spela spel än vad de hade blivit om de höll på med en annan aktivitet? För spel är inte bara något som läggs på toppen av människors liv som ett polygonbaserat körsbär. Det tar som allt annat en andel av människors liv i anspråk. Om vi förutsätter att alla människor som idag spelar Call of Duty skulle byta det mot stillsam meditation ifall Call of Duty inte fanns, då kan vi nog med rätt stor säkerhet säga att Call of Duty leder till ökad aggression. Men så är det såklart inte, för vi lever i ett samhälle, och i det här samhället hade Call of Duty antagligen ersatts med en annan aktivitet. Kanske hade några av spelarna istället börjat sporta, bättre för konditionen, men inte nödvändigtvis för aggressionen. Våldsamma sporter har länkats till aggressivitet både för de som utövar dem och de som tittar på. Och ge mig ursäkter till Michael Moore, men musik kan också länkas till ökad aggression. Faktorer som riskerar att öka aggression finns överallt omkring oss. Så det faktum att spel också gör det är inte något chockerande, avslöjande eller fördömande bevis för att spel är dåligt. Fira inte er vinst än, gamers. Det här är inte jag som ger spelet fripass. Vi har mer att diskutera. Det finns mycket att kritisera med hur spel hanterar våld, även om alla gör det. Men det kan fortfarande vara bra att ha övrig kultur i åtanke, eftersom det kan vara ett bra sätt att identifiera ifall någon som pratar om våld i tv-spel faktiskt har ett intresse av att diskutera den frågan, eller är drivna antingen av moralpanik eller särintressen. Tar de överhuvudtaget upp ett spel en del av en bredare kultur? Sträcks deras kritik till andra kulturyttringar? Rimligtvis bör någon som kritiserar våldsamma spel genuint vara medveten om att spel inte existerar i ett vakuum. Att idéer presenterade i spel inte är sprungna ur intet.
Säg till exempel att en organisation som pratar om hur skadliga våldsamma spel är också producerar något som det här. Då kan man börja fråga sig till vilken procent de är fullständigt fulla av skit. Okej, jag tror vi behöver vända lite på hela det här problemet nu. Dags för en ny vinkel. Dags för... Del 4. Triggervarning. Till alla där ute som blir triggade av triggervarningar, håll i er. Det här kommer att bli ett tungt segment. Vi inleder med följande påstående. Privilegiet att kunna opåverkat underhållas av fiktionellt våld är något som nästan uteslutande innehas av de som aldrig personligen upplevt det våldet. Att centrera hela diskussionen om våldsskildringar på hur människor som roas av dem eventuellt påverkas är mer än lite enögt. Att hela vårt medielandskap är permeerat av våld har också effekter på folk som varit utsatta för faktiskt riktigt våld och därför av väldigt förståeliga anledningar kanske inte finner fiktionellt våld lika underhållande. Det så ofta kritiserade konceptet trigger warnings har bokstavligt talat som funktion att varna människor som varit med om traumatiska upplevelser för material som kan trigga deras PTSD. Hela konceptet kritiseras inte sällan med argumentet det kommer göra att folk inte möter verkligheten när de som förespråkar trigger warnings ofta gör det för att de har mött verkligheten i en betydligt större utsträckning än vad kritikerna har. Det är klart att en osnuten tonårsgrabb från Sölvesborg kan götta sig i övervåld. Det närmaste han kommit en riktigt våldsam upplevelse var när han krockade med en elspark på väg till kiosken för att köpa en pucko. Men om man inte är djupt jävla empatistörd kanske man kan låta bli att leka kantbaron och sätta sig in i någon annans upplevelse. Häromåret uppmärksammades att en utvecklare som jobbat på Mortal Kombat 11 diagnostiserats med posttraumatisk stress efter att ha exponerat för stora mängder grafiskt våld. Nu var mycket av det värsta som utvecklaren såg från referensmaterial och inte faktiska animationer i spelet, men det går inte att förneka att den här typen av extremt våldsamma bilder har en effekt. Effekten är i det här fallet uppenbarligen inte att någon blir våldsam av att konsumera våldsamt material, snarare kanske tvärtom. Och det är en påverkan som blir helt svept under mattan ifall diskussionen om våld i spel börjar och slutar vid gör det folk våldsamma. Del 5. När allt man har är ett hagelgevär är allt man ser saker att skjuta. När jag spelade igenom det senaste Gears of War kunde jag inte skaka av mig känslan av att det fläskiga övervåldet var meningslöst. Vad var syftet med att visa karaktärers lemlästning i sådan grafisk detalj? Vad var det meningen att skulle få mig att känna? Om något förtog det delar av upplevelsen när spelet å ena sidan sökte säga något om krigets fasor och andra ville visa hur häftigt det är att motorsåga en snubbe. Om ett spel rent mekaniskt inte skulle förändras av att vapnen byttes ut mot paintballgevär så måste motivationen till våldet ligga någonstans i narrativet. Men hur ofta är våldet verkligen där för att förstärka berättelsen? Visst, det kanske skulle vara svårt att göra ett spel om andra världskriget där alla sköt färg på varandra, men hur mycket av våldet vi ser i spel om andra världskriget är där för att förmedla känslan av krig? Realism är ett extremt överanvänt ord när de här diskussionerna förs. För vi vill inte få en realistisk bild av krig när vi spelar. Det skulle suga. Du kan inte göra ett spel om krig som är både kul och realistiskt. Du kan antingen välja att göra ett pang-pang-spel om att no-scopa nazister, eller så kan du göra ett spel som försöker skildra krig realistiskt, men du måste välja. För att tvingas amputera ett ben efter att ett kulhål blivit infekterat i en lerig skyttegrav är inte någons bild av en sexig maktfantasi. Folk vill så ofta få det här till en fråga om censur, men är det det? Frågan är inte vad man får göra i ett spel, utan vad man bör göra och varför. Visst, ett spel kan vara hur våldsamt som helst, men vi måste fråga oss till vilket syfte? För att chocka? I så fall finns det betydligt mer effektiva sätt. Folk idag är mer lättkränkta än någonsin. Bara titta på människorna som bojkottade ett spel om en gås för att eftertexterna var för PK. Jag ska inte säga att jag inte själv kan uppskatta lite videovåld, men senaste åren har jag känt att det lämnat en viss eftersmak.
Jag tror att jag som många andra föll in i att slentrianmässigt försvara all form av våld i spel eftersom den andra sidan är såna absoluta töntar. Men det hela har blivit lite som med manliga män och skitstark sås. Det spelar inte längre riktigt någon roll om det faktiskt tillför något. Man vill bara inte vara den som säger att det är för mycket. Att fortsätta försöka hitta ett exakt svar på hur påverkade människor blir av att spela våldsamma spel tror jag aldrig kommer leda till ett tillfredsställande avslut på debatten. Och jag tror inte ens det är debatten vi bör ha. Vi lever i en ganska jävla våldspräglad kultur och behöver titta kritiskt på alla delar av den. Men jag gör videor om spel. Och frågan jag ställer är, hur delaktiga vill vi vara i att upprätthålla den kulturen? Hej och tack för att du tittat på min video. Jag är väldigt stolt över den och hoppas att du uppskattar den. Den har tagit enormt lång tid att göra. Vi pratar om mer än ett år som jag jobbat på någon del av den. Under vilken tid min mikrofon har gått sönder 2 gånger och bara nu på slutet så dog en av hårddiskarna som jag förvarade videomaterialet på. Så det har varit en upplevelse. Jag vill tacka min fantastiska partner och medproducent som hjälpt mig skriva och översätta och en hel massa mer på det här projektet. Jag vill även tacka alla våra Patreons, utan de hade det här inte varit möjligt. Så gott som allt gameplay i serievideon har jag faktiskt spelat in själv, vilket inneburit att jag var tvungen att köpa en hel jävla massa spel, vilket jag gjort för pengarna ni gett oss. Hoppas som sagt att ni uppskattade videon. Det lär dröja innan jag gör något så här vansinnigt överarbetat igen.